Bataljonsövning 1 som bataljonen nyss har genomfört syftar till att sätta ihop bataljonens förmågor och funktioner i en helhet tillsammans i ett lagarbete för första gången. Jag heter Martin Thomas och är logistikchef på Anslopstoppskompaniet på A8 här i Boden. Just nu är vi ute på BAT-övning 1 där vi bland annat genomför olika EP och understödjer och underfyller stabskompaniet och trosskompaniet. Under bataljonsövningen så övar alla kompanier tillsammans. Jag tycker det är kul att se hur långt fram vi har kommit i vårt skede och även se hur mycket samarbete man har mellan samtliga kompanier. Och jag är taggad på att gå ut på nästa övning. Jag heter Sandra Nyman och jag är värnpliktig på Stab- och trosskompaniet på A8. Just nu är vi på bataljonsövning och det är väldigt kul för att det är kul att se liksom det stora hela perspektivet jämfört med tidigare när man bara har varit i kompaniet och gjort sin uppgift. Så nu får man se hur det hela kopplas ihop och vi har till exempel kunnat åka till andra kompanier och hämta utrustning och material från dem, vilket jag annars har behövt åka hem till kasern och göra när vi övar. Tiden fram till MUX ser jag fram emot att öva i ett ännu större perspektiv, att få se andra delar av Sverige och komma till lite varmare breddgrader och att öva tillsammans med andra förband och nationer. Jag vill tacka alla anställda och alla värnpliktiga för ett väldigt bra engagemang under övningen och väldigt positiv inställning. Det har varit kul att möta er i skogen. Nästa övning vi ska ut på kommer vi genomföra tillsammans med vårt systerkompani, Nora Skogskompani, som utbildas på P4 i Skövde. Den övningen genomförs tillsammans i Älvdalen.